till video. Idag är vi ute och plockar svamp. Vad hittar du där? En kalion. Mm-hmm. Och kolla hur mycket vi hittade. Wow. Och jag ska kolla den jag hittade. Som inte var, som är jättestor, som inte har några hål i sig. De små brukar, de stora brukar ha mask hål i sig. Jag ser inte denna. Ska vi gå vidare? Mm. Kolla här då. På den här röda. Oj, den såg god ut. Nej. Den är inte så bra att äta. Är den inte? Flugsvamp. Den får vi inte äta. Vad fint, kolla ja. Vad liten. Mm. Perfekt. Det gick sönder på direkten. Hur mycket svamp har vi nu då? Ja, vi har jättemycket svamp här. Får se. Jag är frågan om vi ens kan äta allt detta. Man kan väl spara. Ja, det kan man göra. Mami, mami, mami. Vi hittar Karl Johan. Lili, Lili. Mami, mami, mami. Det är så fattigt. Ja, den har funderat på om vi ska behålla linsen. Den var nej, så hålig. Kolla. Oj, vad fint. Kolla under. Lite hålig och så. Och lite möglig längst ja, inne. Alltså, nu har killarna kommit tillbaka. Mm-hmm. Hittar vi mycket svamp? Ja. Fast nu hamnar vi inne på något hygge här. Så här tror jag inte att det är så mycket.